Ja, gott folk. Då är vi nere i Nordstan. Är det en... Zooma ut. Här har vi en kille som gör rätt för sig och ska få lön för mördan. Ja, Kristina, vi är här inne nu. Vi har varit på Hisingen. Nu går vi in i det berömda Nordstan. Gettot. In i gettot. Vi filmar lite grann här och ser hur det ser ut här. Ja, här är butiken. Det var fint att vara där, bara det var länge. Här har vi rulltrappan. Ja. Här är... Det var länge sedan jag var här nere nu. Det var kul att se hur det ser ut här. Här är restauranger och här är klädaffärer. Fan, jag fattar inte att det går ihop med tanke på hyran de har här nere. Här går det nog tigger här nere, en sån jävla tigenare. Kom nu Kristina, jag var inte rädd, jag ska inte filma det. Man kan ju undra om folk jobbar eller inte, vad fan de gör. Det är så mycket folk här nere så det är ingenting. Det är olika storlekar på allting. Ska vi gå här och kolla lite grann? Här har vi kosmetika. Åh gode gud, vad skit. Kvinnornas paradis. Mm. Och det här var annorlunda nu här inne. Det var så länge sedan jag var här, men jag känner inte igen det riktigt här nu. Vad är det de gör här, Kristina? Här som de är avspärrat här. Scener. Aha. Science fiction. Så du Kristina? Ja, jag vet inte heller vad det ska bli här. Ska jag fråga han. Tjena! Vad ska det bli här för någonting där? Kyrkogård! Ha? Kyrkogård! Kyrkogård! Det är prästen ska komma hit då? Kyrkogård, ja. Jag hörde inte vad han sa. Ja, där ser man. Ska vi vända Kristina och gå tillbaka eller? Här har vi trappan upp till himlen. Rulltrappan. To the sky. To the heaven. Okej. Okay. Nu kom du med lite grann en svepjare förbi där. Det var inte meningen men nu bara en sekund. Knappt. Klockan är 11:15 som ni ser. Den här stora klockan här. Här har vi de här bollarna här inne Kristina. Kan vi filma dem när vi ändå är här nu då? Här har vi Åhléns och alla möjliga affärer. Det är faktiskt kul att komma in här och filma igen. Ja, här är det bankomater man kan ta ut pengar om man har pengar. Och här uppe ser ni de här bollarna här. Alla bollar, steroider. Det ska väl föreställa corona? Nej, det skulle det inte. Nej, men jag säger det är covid-19-bollar kallar jag det för. Covid-19! Här står Securitas-vakterna, höll på att säga, men vakter. Ja, så ser de ut de här bollarna. Det påminner lite grann om covid-19 tycker jag. Men det var väldigt lite folk här idag faktiskt. Att, ja, så det verkar vara lugnt och skönt här. Nu är det inga somalier. Jag ser inte en enda somalier här inne. Det brukar ju drälla av dem. Men det gör det inte.
Det är väldigt trevligt att städa ut här inne tycker jag. Det brukar vara mycket mer folk här inne vad jag kommer ihåg i alla fall. Så att här inne, ovanför här rättare sagt, ovanför Kappahl här. Här låg dansstället som heter King Creole, eller generalen för. King Creole låg där. Nej, du dröm i huvudet, det låg där nere. Här? Nej, nästan. Nej. Det gjorde det inte alltid. Nej. Här uppe låg det, Kristina. Här uppe låg King Creole. Ja, där, ja. Ja. Men du pekar ju. Ja, men du kan ju tro att det var där. Och här nere hade vi då, vet du det, vad heter det? Här nere, Kristina, gick ner efteråt. För länge sedan hette det krokodilen. Ja, krokodilen, ja. Det var en nattklubb man kunde gå till efter man hade varit här. Här uppe var det King Creole låg och generalen. Och jag ska bara visa här. Vilket jävla tråkigt jobb att stå där och inte göra någonting på en hel dag. Ja, det ser mörkt ut. Jävla tråkigt arbete. Ja, här har man varit mycket inne och dansat och haft roligt. På den tiden när det begav sig. Nu beger sig ingenting. Ja, nu är vi mot utgångarna här. Vilket då? Inte i år. Nej, det var det uppe på hörnet som jag filmade han där, som dockan där. Det var inte i år. Det kan slå bort vad som helst, att det var det. Det vet jag. Ja, nu kommer vi ut i ljuset igen från tunneln. Nu ser vi ljuset i tunneln. Nu är vi Brunnsparken igen. Här kommer spårvagnen. Titta, här kommer spårvagnen. Körandes. Akta nu, Kristina. Nu kommer spårvagn. Tut, tut. Ja, ja, kör på. Vinka till fotografen. Efteråt, ja. Här är det full rulle här. På rulle han är full. Ja. Nu går vi över, Kristina, då. Nu kommer bussen, ja. Nästan kör på mig. Såg du? Jävla idiot. Ja. Jävla bussjävel. Skulle nära köra på mig. Här har vi bron här i Brunnsparken. Som det ibland står folk och demonstrerar och grejer och blir bråk och skit. Här har de gjort om hela Brunnsparken inne. Här har de satt blommor och blomster över hela Brunnsparken här inne. Väldigt fint. Och man kan sitta på kanterna här och bänkar. Och ja, det är faktiskt jättefint. Och här har vi då Pallas hotell med tillhörande krog och grejer och danshopp. Det har ju varit förr i alla fall. Så blir det längre, Kristina. Är det danshopp där längre? Där var de och ragga brudar, gebbarna. Ja. Okej, gott folk. Nu får det vara slut för idag. Tack för idag. Tjingling.